Jag jobbade faktiskt på hjärtintensiven innan på en intermediärvårdsavdelning som har slussats mellan intensiven och vårdavdelning. Och då kände jag att intensivvården var mer mitt håll. Så då blev jag erbjuden en betald utbildning samtidigt som jag jobbade. Kombinera jobb och studier funkar faktiskt väldigt bra för att jag tycker det är roligt och man kan ha en praktisk kunskap och teoretisk kunskap. För jag tycker man lär sig mycket bättre på att göra både och. Jag har ju alltid gillat kardiologi och det som var det bästa med utbildningen var att jag fick vara på thoraxintensiven. Så det var nog det bästa. Jag tycker man inte ska vara rädd för att pendla, det tar ju ungefär 40-45 minuter. Högskolan Borås tycker jag faktiskt är en väldigt bra skola. Jag tog min grundutbildning på Trollhättan. Men jag tycker faktiskt att Borås var lite bättre för det började närmare än Trollhättan. Och gillar utbildningen mer. Sen får man väl se om man pluggar med en Borås. Så jag rekommenderar verkligen inom områden.